Tack, herr talman. Med anledning av det som nyss nämndes av Berit Högman från Socialdemokraterna så vill jag inledningsvis säga att ett försämrat säkerhetspolitiskt läge är inte ett argument för att behålla en försvarsminister som uppvisat bristande omdöme. Det är ett argument emot. Under förra veckan fick vi också höra, bland annat från ett av Socialdemokraternas två gröna stödpartier, att den misstroendeförklaring som ligger till grund för dagens omröstning skulle sakna sans och balans. Detta är inte en bedömning som den sverigedemokratiska riksdagsgruppen delar. Herr talman, vårt land, vår kultur, vår frihet, vår demokrati och vår trygghet är det finaste och mest dyrbara som vi har. Landets försvarsminister är en av de främsta väktarna av dessa värden. Och med tanke på de omistliga värden som står på spel så måste kraven vara oerhört högt ställda på en försvarsminister när det gäller omdöme, handlingskraft, noggrannhet och bredvillighet att i varje givet läge göra sitt yttersta för att garantera Sveriges trygghet och säkerhet. Vi menar att försvarsminister Peter Hultqvist har brustit på samtliga av dessa punkter. Försvarsministern fick i ett tidigt skede kännedom om säkerhetshaveriet på Transportstyrelsen. Försvarsministern är också ledamot av det säkerhetspolitiska råd som enligt statsministern sammanträder varje månad och vars huvuduppgift är att diskutera och samordna olika frågor som rör Sveriges säkerhet. Inte vid något av dessa möten så valde dock försvarsministern att informera statsministern om att rikets säkerhet på ett allvarligt sätt hade äventyrats. Som vi ser det så kan det egentligen bara finnas tre förklaringar till detta. Den första tänkbara förklaringen är att försvarsministern har brustit i sitt omdöme och misskött sin uppgift i det säkerhetspolitiska rådet. Den andra tänkbara förklaringen är att medieuppgifterna från källor inom regeringskansliet är korrekta. Det vill säga att det säkerhetspolitiska rådet är egentligen bara en papperskonstruktion. En PR-bluff med avsikt att lura det svenska folket att tro att regeringen prioriterar säkerhetsfrågor högre än vad man i själva verket gör. I så fall så har försvarsministern medverkat till att föra det svenska folket bakom ljuset. En tredje tänkbar förklaring är att försvarsministern faktiskt har informerat statsministern, men att han nu ljuger öppet om det för att skydda Stefan Löfven. Oavsett vilka av dessa scenarier som är med sanningen överensstämmande så finns det starka skäl att känna bristande förtroende för försvarsministern. Ett annat sådant skäl är den bristande respekt som försvarsministern visat till svenska folkets representanter genom att inte informera riksdagen och försvarsutskottet. Summa summarum, herr talman, så har vi en försvarsminister som i ett säkerhetspolitiskt krisläge uppvisat passivitet och bristande omdöme och som själv tillstått att han begått misstag. Frågan är hur vi ska kunna ha förtroende för att han inte begår liknande eller värre misstag nästa gång en allvarlig säkerhetskris uppstår. Svaret på den frågan, herr talman, är att det kan vi inte.